Thomas Sjödin. Varmt välkommen till Se människan, scenens digitala samtal det här året. Tack. Du är pastor i Smyrnakyrkan här i Göteborg. Du är författare. Du är känd för många genom att du har haft vinter- och sommarprat i radio. Tankar för dagen. Du är ute och talar om dina böcker. Du verkar vara en ordets människa. Och det är du, va? Ja, verkligen, verkligen. Pratsam skulle jag säga, kanske säga själv. Pratsam till och med. Och nu har du skrivit en bok om tystnad. Ja. Hur kommer det sig? Ja, hjälp, säger jag först. Att jag har tydligen gjort det. Nej, men rent generellt så tror jag så. Jag tror att man skriver om det man själv kämpar med i hög grad. Alltså, och att det är bra att man gör det. Därför att då sätter man ju ord på någonting som fortfarande är en process. Jag skriver inte när jag är klar med det eller liksom hanterar det. Utan, och jag har hela mitt liv varit en väldigt pratsam, ett pratsamt barn. Och jag blev en pratsam vuxen och jag trivs i det här väldigt sociala. Men att jag sen kom till att verkligen skriva en bok, det var ju att jag... Alltså, det pratsamma har sin stora begränsning, och det är att om den blir hela ens liv, ja, så tror jag att man med tiden blir en ganska fattig människa, därför att man missar dimensioner av livet, inte minst andliga livet. Och från början var det egentligen ett litet citat som jag hade med mig från när jag skrev en bok som heter Ett brustet halleluja, som handlade om kyrkklockor. Och den boken slutade med att jag fick en privat ringning här i domkyrkan där vi sitter nu med de stora klockorna här. Vad fint. Ja, och då hittade jag ett citat i en bok av Per Anders Hellqvist som heter Ton och tystnad. Och det tog jag med. Det är det enda jag har skrivit i mitt lilla block. Men det är en slags, faktiskt det som har legat och grott till att jag sen började skriva. Han skriver så här: tystnaden är inget nolltillstånd. Tystnaden är innehållsrik. Vad som sker i tystnaden är att en tjock filt lyfts bort från vår akustiska vardagsmiljö. Vi blir varse det oanade, rika som finns där under. Så som undervattens simmaren möter havsbottens mirakel. Slut citat. Det är så väldigt vackert som man önskar att man hade skrivit det själv. Absolut. Ja, och det där gick jag och... Sen har jag gått och gnak på att jag insåg att den världen vet jag egentligen väldigt lite om. Ja. Att jag skulle vilja utforska den. Så att jag nu håller på med den här boken i ganska många år egentligen. Hade du någon form av inkubationstid som gjorde att det här citatet liksom slog an i dig? Ja, det har jag haft. Och det var nog egentligen att när jag började, och det är ju en av teserna i min bok... Det är när jag började sätta tystnaden i system i mitt eget liv. Alltså att avskilja tid för att inte prata, inte lyssna på något annat utan bara vara i tystnaden. Och att göra det regelbundet. Och i mitt fall gör det varje dag. Och det kanske ligger en 7-8 år tillbaka i tiden. Någonstans där så börjar jag ju själv märka att då öppnar sig den här undervattensvärlden. Jag kände mig lite grann som den här simmaren som lite förvånad tittar mig omkring och ser, oj, det finns en hel värld under här som man inte ser om man bara är på ytan eller över ytan. Precis. Hur var det att upptäcka den världen då? Det var fascinerande och lite skrämmande samtidigt också. Man tänker att jag har levt i snart, nu är det över 60 år. Och ändå varit så pass obevandrad i detta. Och då tänker jag ju väldigt mycket. För på ett sätt kan man säga att det här är en bok om tystnad. Men det är lika hög grad en bok om bön. Ja. Och då inser man ju plötsligt. Men det finns en massa människor som har levt i tystnaden väldigt länge. Och så där började väl min process att jag började läsa mer av dem. Och söka upp några av dem faktiskt också. För att få prata lite grann om tystnaden och i förhållande till det inre livet. Ja, för du skriver två saker rätt i början av boken. Det ena är att man
allt för starkt liksom definierar sig som den utåtriktade, sociala, pratglada personen, så kan man riskera att missa sidor hos sig själv. Man blir liksom, självbilden begränsar en. Och det andra du skriver, som också rör vid det, det är ju att du känner en sorg över att många människor har fått en kanske förkrympt bild av vad bön är. Mm. Och därmed missar det här att dyka ner i den här djupen. Mm. Och där ser jag tystnaden som någon slags ingång. Alltså tystnaden i sig själv är ju bön. Mm. Alltså bön kan vara helt ordlös. Den kan också vara att utan att man fokuserar sin tanke på någonting. Att man, bön är ju något mycket djupare än så. Det är ju någonting man är också i sitt väsen. Men det som man upptäcker är ju att som ingång till bönens oändliga värld, till undervattnets världen, så är ju tystnaden, tror jag, oslagbar. Den är helt ekumenisk. Mm. För det första, alltså, ingen kan säga att jag är tyst på ett missionsförbundarsätt eller pingströmsätt eller något annat. Och den är också gränslös vad det gäller om jag tror eller inte. Det är liksom, det är en icke-fråga där, utan här kan vi mötas alla. Här kan vi hitta också ett gemensamt språk för saker. Mm. Så att min dröm var ju att försöka skriva någonting som ändå, ja, öppnar lite riktiga dörrar, så att säga, mot bönens värld. Och då blev tystnaden för mig en möjlighet att börja liksom formulera det. Mm. Så hur gör vi då för att inspirera människor att öppna dörren in till den här tystnaden som kan bli den här nya upptäckten? Ja, för det första tror jag att man ska få bort någon slags liksom finstämpel, eller att det här är lite exklusivt, det är för en viss sorts människor. Det blir ju gärna att ibland kan andlig fördjupning, och ganska ofta tycker jag kan andlig fördjupning begränsas till att det passar väldigt bra för människor som pratar lite, går sakta och äter tyst och så. Ja. Och då har man ju förlorat någonting väsentligt. Så att egentligen är det här en väldigt självklar del av själva växelverkan i att vara en levande människa. Så att det finns alltid ett förhållande mellan ord och tystnad. Tystnaden är inte det hela, utan ur tystnaden föds det med tiden språk och ord, många olika språk. Och att det inte är särskilt krångligt. Men jag tror att vi kan hjälpa varandra med att säga att vägen in i tystnaden är att man, för att upptäcka den, är ju att man måste vara i den en stund. Ja. Alltså, det är lite grann som när man kommer in i ett sånt här rum. Jag kom ganska tidigt och satte mig här. Och då tycker man ju att det är inte särskilt mycket ljud här. Men med tiden så bör man ju, så utökas det här liksom akustiska avståndet, eller man hör längre och längre. Precis. Och lite så är det ju med tystnad, jag tror vi kan hjälpa varandra jättemycket genom att säga att kan man hitta en stund när man kan avskilja 10 minuter eller 15 minuter eller någonting, man kan säga att då sätter jag mig ner och så är jag tyst utan att bestämma mig innan vad det ska leda till. Alltså jag riktar inte min tanke. Och där finns det ju, talas det ofta om att de som är experter på det är barn. Alltså förskolebarn till exempel. Om man tar ett förskolebarn och går med dem ut i skogen, så kan man stanna ganska snart. Därför att barnet har redan upp, liksom, vet inte vad de letar efter. Och redan på vägen i skogen så hör de en massa saker som de tycker är fascinerande nog för att stanna där. Liksom. Mm. Och total närvaro. Ja, de är inte på väg emot något annat. Nej. Och det tycker jag, från början för mig var det spåra också. Det kanske har att göra med min egen religiösa bakgrund, att jag är uppvuxen i frikyrkligheten, och där bön väldigt mycket handlade om begärande och att saker skulle förändras och man skulle påverka saker. Ja. Då ber vi för det, och är det svårt så ber vi för det, och att någonstans liksom komma ur det här och till någon slags avsiktslös bön. Det var ett stort steg att ta. Mm, just det. Att tänka att nu är jag här och det är gott nog. Ja. Och sen märker man ju att ur det kan födas
saker som man säger att här finns ett behov som jag vill be för, eller här finns en längtan som jag själv vill sätta ord på. Just det är en annan historia. Men inte att invänta att de behoven växer fram på något sätt. Ja, där är det ju en klassisk och beprövad väg om man läser de som har skrivit om det andliga livet många hundra år innan oss. Så är det ju att man inte jagar efter Gud utan först låter sig bli funnen av Gud. Ja. Och sen kan det leda till nästan vad som helst. Mm. Och där finns en intressant spänning i din bok, tänker jag, där du både skriver om vad tystnaden kan ge av olika goda frukter, och samtidigt så har du ett motstånd mot att instrumentalisera bönen. Mm. Alltså där du återkommer till det du sa just nu, att bara vara i det, att utsätta sig för det, att inte ha för tydlig agenda med vad man ska uppnå med de här tysta morgonstunderna eller när man planerar in dem. Mm. Och så samtidigt så lyfter du fram tystnadens goda effekter. Mm. Så att säga. Mm. Där är ju, och det är en paradox. Ja, jag tror det måste vara det. Ja. Det är en paradox. Mm. Och också det där att tystnaden inte är vad jag vill slippa höra, utan tystnaden är vad jag längtar efter att få höra. Och då går man ju på ett sätt in i tystnaden och man har med sig sin egen längtan. Men och jag tror inte det handlar bara om teknik det där, utan det kanske mer handlar om någon slags inställning. Att man övar sig själv i att lite, för det är alltid saker som pockar på. Ja. Och jag tycker man kan ta hjälp där av väldigt enkla saker, som att man bestämmer sig för att tystnaden ska ligga först, till exempel när man vaknar. Alla är inte morgonmänniskor, men någonstans vaknar man ju. Mm. Och att man innan man börjar ta in yttre saker som man faktiskt påverkas av, att man då skär ut en liten stund när man sätter sig ner och är alldeles tyst och bara lyssnar. Ja. Så med tiden, kanske inte dag 1 eller dag 20, men med tiden så märker man att det här gör någonting med mig som förändrar mig som människa. Att jag blir bättre och bättre på att vara avsiktslös till en början. Och där får man faktiskt ju flera väldigt goda råd, kan man nästan säga. Eller man får tips från dig som man skulle kunna pröva för att själv hitta en form. Ja, några små. Inte så där att man måste göra, utan mer... Olikt mig, alltså att jag brukar aldrig någonsin ge råd, men en sån här bok går nästan inte att skriva utan att man kan säga det här har jag prövat och det här har jag funnit fungera. Annars blir det nästan... Det blir någon slags dimmigt runt det här. Det blir flummigt. Mm. Om man inte ibland också kan säga det här har jag testat. Och sen får man ju hela tiden inse att jag är jag och det här är min personlighet. Och det kanske inte alls fungerar för någon annan. Mm. Det var så roligt när jag skrev den bok som heter Det händer när du vilar. Mm. Som ju egentligen handlar om att ta sabbaten på allvar eller vilodagen på allvar. Ja. Så den starkaste kritik jag fick, det var alla de som kom och sa ja, det här går väl bra för dig som bor ensam i ett stort hus med din fru liksom, och utflugna barn. Men för en ensamstående trebarnsmor, så hur ska det gå då? Mm. Och det intressanta var att jag har märkt till ganska snart att det var aldrig någon ensamstående trebarnsmor som sa så. Nej. Utan det var de som tog henne som någon slags, liksom, och ställde upp henne som ett exempel för att det här rådet, det kanske blev lite smärtsamt att våga se att det här är fullt möjligt i mitt liv också. Mm. Det var bra att ställa fram henne där som någon slags skydd. Just det. Nej, men för det är ju en sida av detta också, både med vilan och med tystnaden. Att det kan ju också få en att möta det som är smärtsamt och det som är mörker i ens liv. Alltså sår som man kanske annars håller undan och så. Att det kan också framträda här. Mm. Det berättar du ju också om. Ja, och det kan ju vara ett av skälen också att vi väjer undan tystnaden och liksom sätter på radion istället eller kollar vår telefon eller något annat. Därför att ett tag i alla fall så kan vi hålla det borta genom att det låter runt oss eller vi tar in saker. Vänder man på det så är ju det
så blir tystnaden ett stort hjälpmedel egentligen för att öva sig i att hantera saker som jag måste möta för att kunna lägga dem bakom mig. Det är liksom det där att det man inte ser i ögonen har man snart i bakhaserna. Och där tycker jag att i mitt liv har tystnaden hjälpt mig oändligt med sorghantering till exempel. Med konflikthantering. Att jag genom att bara få sitta en stund och vara tyst och liksom till slut kommer man inte, man börjar tänka på sin dag och så tänker man på saker man ska möta, människor man ska möta, saker man måste ta i. Så märker man, har man varit där stilla liksom en stund, så blir det något annat när man väl kommer dit. Ja. Det som du kallar tystnadsförankring. Naturligtvis att ens val och handlingar kan förankra det i en tystnad. Det du gör och beskriver i boken är ju också en resa, en längre resa i USA där du möter tre av de här inspiratörerna som har följt dig på din väg. Det är ju något man kan rekommendera läsarna att fördjupa sig i. Det är ju en ganska lång berättelse och ett tema som går genom boken. Det jag tänker på att för mig blir det så speciellt att läsa det. För det här, jag har ju läst det nu i coronatid. Och din bok är ju på något sätt börjar före corona och slutar med att du är på en annan resa när du lite hals över huvudet måste be dig iväg hem. För nu börjar det så att säga. Och jag fick lite den där känslan som jag kan få när jag ser på tv nu när folk omfamnar varandra. Eller det plötsligt är jättemånga i ett rum säger, oj, det var på den tiden vi gjorde så. Och det är inte särskilt länge sedan. Det är inte alls länge sedan. Hur känner du när du själv tänker på och läser om den här resan du gjorde? Att det känns som en evighet sedan. Och hur otänkbart det skulle vara att ge sig av till USA och resa liksom i Wyoming och Montana. Det är så. Men samtidigt ser jag också som sagt timing. Att jag faktiskt gjorde den här resan, kunde göra den. Precis. Och för mig blev ju den också lite grann det som gav mig mod att börja skriva. För jag tyckte att jag där fick en slags ramberättelse som möjligen kunde hålla för så att inte det här blir en undervisningsbok eller en predikobok. Liksom, utan att, en resa är alltid bra att hänga saker på så att säga. Mm. Och för mig blev den ju också, som jag skriver i boken, den här resan blev ju det, ett dop i tystnad verkligen. Alltså jag tyckte att jag omslöts av den där tystnaden. Jag gjorde resan ensam. Jag var ensam nästan hela perioden utom två dagar när jag hade med mig en underbar kille från förlaget som tog mig in i Montana. Man skulle kunna kalla det för dålig timing att det är så, men man kan också kalla det för väldigt bra timing. Ja. Och det är klart att alla resor, allt vi gjorde före corona finns ju kvar som en erfarenhet att liksom fördjupa sig i. Och jag tänker också nu att den här coronatiden, jag tror att många upptäcker lite grann av det jag vill skriva fram här. Mm. Att man kanske alldeles på egen hand upptäcker det därför att man plötsligt har krokats av från en massa saker och får mer tid till stillhet och vara med sig själv och kanske vara i tystnad. Och det man önskar bara då är ju att vi tar den tiden, liksom tar den på allvar och tar tillvara den. Mm. Och jag är lite rädd ibland att det här blir en paus. Och så fort vi får, att vi väntar bara på att liksom, när ska det bli som vanligt igen. Och jag vet inte om jag vill tillbaka till som vanligt igen. Nej, att kunna hålla igen och inte bara fylla i tomrummet. Nej. Liksom var för, utan så, vad har vi lärt oss och vad har vi tagit med oss? Och hur bevarar jag det i när mitt liv blir lite mer som det var innan igen? Precis. Hur bevarar jag de här sakerna? Och där tror jag mycket på att sätta saker i system. Alltså att ordning har med frihet att göra. Alltså att man hittar bra rutiner och att man framförallt håller sig till de rutinerna över tid. Är ju kanske enda sättet att tänka att hur bevarar jag det jag har lärt mig under den här perioden. Ja, jag måste se till att det får rum och att det får ett regelbundet rum i mitt kommande liv. För det görs inte själv. Nej, och att jag inte behöver ta ställning till om jag ska varje gång. Utan att det finns som en rytm i tillvaron. För det finns ju också en stor möjlighet nu
att vi kan låta bli att göra det vi egentligen inte vill göra. Nej, vi kan bara lämna det och det öppnas möjligheter för verkligen att agera på ett annat sätt. Som i någon mening faktiskt har hämtats upp ur en form av kollektiv tystnad som vi har delat under de här månaderna. Verkligen. Det som det jag tror att vi kommer få hantera i höst mycket, det är ju en växande oro och ångest också. För nu känns det som att efter sommaren här så tänker man efter sommaren allting som vanligt igen. Men det blev inte det. Och den oro som man märker också finns i vad händer med mig, vad händer med oss, vad händer med ekonomin, vad händer med världen. Den oron tror jag kommer eskalera under hösten. Så jag tror att behovet av samtal, själavård, liksom någon som lyssnar kommer att vara väldigt stort i höst. Ja. Det får bli de sista orden i vårt samtal. Tack, Thomas. Tack.